Då säger jag ordentligt välkomna till den här introduktionen kring vad kulturarvspedagogik kan vara för någonting. Jag heter Charlotte Anlundberg och jag arbetar som utredare på Riksantikvarieämbetet. Jag kan bara undra, varför håller jag på med sånt här som kulturarvspedagogik då? Jo, det berör alla tre aspekterna av Riksantikvarieämbetets uppdrag. Vi ska ju nämligen se till att kulturarv bevaras, används och utvecklas. Och ni kommer nog att förstå lite mer varför jag håller på med det här om en stund. Hoppas jag. Så här tänkte jag att jag skulle lägga upp det här pratet. Jag kommer prata lite om varför man sysslar med kulturarvspedagogik och lite om bakgrunden. Jag kommer prata om målgrupper, något om metoder och format. Om villkor och förutsättningar för att bedriva den här typen av arbete. Och så lite om vilka stöd och råd och vilken inspiration man kan få. Men det allra första jag tänkte prata om var själva orden. Vad är det här för ord egentligen? Kulturarvspedagogik. Det kanske inte alla har träffat på förut. Men man har nog träffat på delarna. Med ordet kulturarv menar vi ju det som tidigare generationer har skapat. Men också så vad vi uppfattar och tolkar och för vidare av det. Man brukar säga så här att alla materiella och immateriella uttryck för mänsklig påverkan ingår i det här begreppet. Det kan vara spår eller lämningar, det kan vara föremål eller byggnader eller system, strukturer, verksamheter, traditioner. Namn, skick, ja, det är ett jättestort och vitt begrepp. Med hjälp av kulturarv så förstår vi dåtid, nutid och framtid. Det finns ju runt om oss hela tiden i vår vardag. Det tillhör oss allihopa och utgör ett kitt i vår vardag. En viktig sak är att kulturarv inte är statiskt utan det förändras hela tiden och vi omformulerar oss kring kulturarv också. Varje tid bildar en egen uppfattning om vad som är kulturarv och vad det betyder. Och sen har vi den andra biten, pedagogik. Det är ju en vetenskaplig disciplin som har fokus på uppfostran, undervisning och utbildning. Pedagogiska metoder är tekniker som används för att skapa förutsättningar för lärande. När vi pratar om pedagogik i vardagen så menar vi kanske ofta en persons förmåga att lära ut någonting eller förmedla ett budskap. Och sen har vi den sammansatta formen då, kulturarvspedagogik. Ja, då menar vi pedagogiskt arbete som tar sin utgångspunkt i kulturarv. Och det betyder då, eftersom kulturarv är ett sådant vitt begrepp, att det kan utgå från alla möjliga olika saker. Det kan vara föremål, det kan vara arkivhandlingar. Det skulle kunna vara konst, film, en samling, en utställning. Eller det kan vara immateriellt kulturarv som berättelser och visor och dans och hantverk. Man kan jobba med kulturarvspedagogik i förhållande till en plats som har spår av mänsklig aktivitet. Till exempel en stadsmiljö eller ett landskap. Eller en fornlämning. Så det är ett samlingsbegrepp för lärande och lärprocesser som sker genom kulturarv. Det är ju också ett överordnat begrepp, så det finns en massa andra begrepp som ni kanske har träffat på några stycken. Museipedagogik, arkivpedagogik, kulturmiljöpedagogik, konstpedagogik, utställningspedagogik.
allt det där är liksom aspekter av kulturarvspedagogik, men kulturarvspedagogik är ett större begrepp. Jag kommer också ibland att kalla någonting för kulturarvsaktörer. Och det är också ett samlingsbegrepp. Som inbegriper museer, arkiv, världsarv, besöksmål, föreningar som håller på med kulturarv. Alla som arbetar med kulturarv, för att man ska slippa räkna upp hela raddan varje gång. Det allra första jag tänkte göra, nu när vi har liksom borrat i orden lite grann, det är att berätta en kort berättelse för er. Jag arbetade själv många år praktiskt med pedagogik på museer. Och en vacker höstdag så tog jag emot en grupp högstadieelever. De hade bokat ett besök, eller deras lärare hade bokat ett besök, och de skulle ha en lektion i hem- och konsumentkunskap. Temat för det här besöket var självhushållning i förindustriell tid. Och intresset var rätt varierande i den här elevgruppen. Ja, som det kan vara. Några antecknade plikttroget, andra lyssnade mer förstrött. Ytterligare några var tydligt ointresserade. Vi rörde oss runt mellan olika platser och jag försökte berätta så levande jag kunde. Dra in gruppen i samtalet genom frågor och uppmuntra dem att fråga. Och det var en elev som särskilt utmärkte sig genom att varje gång vi stannade liksom ramla ihop i en trött hög med hörsnäckor i öronen. Och så kom vi till en plats med ett gammalt härbre, ett förrådshus på stolpar. Och jag började berätta och den trötta eleven sjönk ner och tittade förstrött omkring sig. Och så var det någonting som fångade ögat. Du, hörde jag plötsligt. Vad är det där? Är det såna här vikingagrejer? Och jag kunde följa blicken upp mot vindskivorna i kanten av byggnadens tak. Och där var ändarna utformade som väldigt stiliserade hästhuvuden. Och så tittade jag tillbaka på den här eleven som runt halsen bar en tung torshammare i en läderrem. Då började jag lite prövande berätta om hur mönster och symboler kan leva vidare och traderas under långa tidsrymder och fick flera följdfrågor från den här eleven i rask takt. Och när vi sedan fortsatte visningen, då var uppmärksamheten från den här personen på en helt annan nivå än tidigare. Ja, varför berättar jag det här då? Det är liksom inte för att berätta hur himla bra jag var på vissa skolklasser, utan för att jag tänker att det här minnet som jag fortfarande har. Jag har ju mött jättemånga skolklasser, men det här minnet har jag kvar. Det är för att det innehåller flera komponenter som är viktiga för det som vi pratar om idag. Varför håller man på med sånt här som kulturarvspedagogik? Vad är syftet med det här? Jo, man brukar säga att syftet är att känslomässigt engagera. Att förhöja deltagarnas upplevelser och fördjupa deras förståelse av människor och platser och händelser och föremål från det förflutna men också från nuet. Syftet kan också vara att påverka en attityd eller en inställning, till exempel en samhällsnorm genom kulturarv. I bästa fall så resulterar kulturarvspedagogisk verksamhet i medvetna och kompetenta människor som omsorgsfullt bearbetar information och på så sätt tar till sig det här observerade föremålets eller platsens eller den immateriella företeelsens mening. Man kan också säga att vi både kan lära om kulturarv
och genom kulturarv. Och det är två lite olika saker. Men det här hur man ser på människan och hur man ser på hur kunskapande och lärande går till, det är avgörande för hur man arbetar och vilken vikt man lägger vid pedagogik och vilka metoder man använder. Det gäller pedagogik och det gäller kulturarvspedagogik förstås. Det finns en hel rad pedagogiska tänkare och filosofer som har utvecklat den vetenskapen. Och de har satt spår i senare arbeten om lärande. Och de har ju också påverkat kulturarvspedagogik på ett internationellt plan. En sån figur är John Dewey som myntade ett begrepp som vi brukar säga learning by doing. Han hade tankar om att teori och praktik behöver gå hand i hand för att, han pratade ju om elever då, men för att skolan inte skulle vara isolerad från samhället. Lärandet kan fördjupas genom omfattande inslag av färdighetsträning, praktiska tillämpningsuppgifter. Så teori och praktik, reflektion och handling i en helhet hör ihop. Paulo Freire med sina tankar om att problematisera, att inte ge svar utan istället ställa frågor. Och Lev Vygotskijs tankar om hur lärande hela tiden sker i samspel med omgivningen. De är två andra förgrundsgestalter. Och ja, det finns ju massor förstås. Man kan ju sammanfatta det lite förenklat med att i kulturarvspedagogiken, inspirerad av den pedagogiska vetenskapen, så har man utvecklat synen på hur lärande sker. Från en tanke att pedagogen liksom sänder ett budskap och förmedlar en kunskap som mottagaren sen internaliserar och så kan den någonting. Till synen på att interaktion är liksom själva grunden till lärande. Att det inte bara går en väg och att man lär genom att uppleva det som vi kallar för upplevelsebaserat lärande. Det finns en till person som kan vara spännande att nämna. Freeman Tilden. Det var en amerikansk journalist. Han var också dramatiker och författare. Och i slutet av 1950-talet, det är ett tag sedan, så skrev han en bok som hette Interpreting Our Heritage. Och där beskriver han sex principer för sitt arbete. De här principerna är i mycket aktuella fortfarande. Och kanske till och med lite provocerande. När han skrev så använde han begreppet interpretation eller interpretation. Och det kommer vi möta igen om en liten stund. Nu är ju texten översatt och därför är begreppen pedagogik respektive lärande insatta istället för hans interpretation. Tilden pratar om att det är viktigt att relatera det som ställs ut eller beskrivs, det som man pratar om, till någonting inom besökarens person eller erfarenhet. Han går till och med så långt att han säger att den pedagogiska verksamhet som inte på något vis relaterar det som ställs ut eller beskrivs till något inom besökarens person eller erfarenhet kommer att vara meningslös. Han pratar också om att det är inte samma sak det här med information och lära. Att arbeta pedagogiskt är att uppenbara något med utgångspunkt i information. Men det är inte samma sak som att informera.
Han sa också att det här att arbeta med lärande, det är en konst och det kombinerar många andra konstformer. Och det huvudsakliga syftet är inte att undervisa utan att provocera. Det är viktigt att sträva efter att presentera en helhet snarare än fragment. Man ska omfatta hela människan och inte bara enskilda delar. Och gör man pedagogik för barn så ska det inte vara någon slags utspädd variant av vuxenpresentationer utan någonting fundamentalt annorlunda. Ett helt fristående planering. Vad betyder det här då för rollen som kulturarvspedagog? Ja, om man utvecklar det lite mer. En kulturarvspedagog hjälper deltagarna eller besökarna till en förståelse av tingets, platsens eller berättelsens betydelse och visar hur det knyter an till deras eget liv. Och genom att skapa lockande tematiska berättelser kring sånt som till exempel historiska händelser eller skulle kunna vara naturfenomen, så strävar en pedagog efter att sporra besökarna att lära mer och reflektera över sina egna erfarenheter. De allra flesta kulturarvsaktörer erbjuder någon form av pedagogisk verksamhet. Men det är ju förstås beroende på organisationsform och storlek och resurser hur den här tar sig uttryck. Stora statliga institutioner har ofta en avdelning eller en enhet vikt åt verksamheten och de har också fastanställd personal. Mindre organisationer erbjuder kanske aktiviteter bara vid vissa tillfällen, ibland med egen personal, ibland med tillfälligt anställda. Och vad man kallar det man gör, det skiljer också ganska mycket. Om man tar några exempel från större organisationer med egen verksamhet, fast och etablerad verksamhet, så kan man säga att det kan heta publika avdelningen, kan heta avdelning för lärande, kunskap och förmedling, innehåll och lärande, publika möten, publik och pedagogik, avdelningen för mötesplats och kommunikation. Den här namnfloran visar ju att begreppen är flytande och avgränsningarna ganska oklara. Och det kommer jag att komma tillbaka till om en liten stund. När det gäller museer, till exempel, så finns det ju idag en inbyggd förväntan på pedagogiskt arbete i själva konceptet. Den internationella organisationen för museer, ICOM, menar i sin definition av museum att det förvärvar, bevarar, utforskar, förmedlar och ställer ut materiella och immateriella vittnesbörd om människan och hennes omvärld i utbildnings-, fördjupnings- och rekreationssyften. Och i Sverige har vi en museilag sedan några år tillbaka och den gör en liknande definition av ett museum som en institution som är öppen för allmänheten, som förvärvar, bevarar, vad säger de mer? Förvärvar, bevarar, undersöker, förmedlar och ställer ut materiella och immateriella vittnesbörd om människan och människans omvärld. Det finns ju andra aktörer också som har lyft pedagogik som centralt för sitt uppdrag. Ett sådant exempel som vi kan ta är någonting som heter ICOMOS, International Council of Monuments and Sites. De har någonting som de kallar för ett charter, ett dokument som fastslår att grundläggande principer för kulturarvspedagogik ska ingå som självklara komponenter
när man gör kulturarvsbevarande insatser och att de är viktiga som medel för att öka allmänhetens uppskattning och förståelse av kulturarvsplatser. Och lite intressant tycker jag det är att kasta en blick utanför kulturarvssektorn. Zoologiska trädgårdar och akvarier, de har egentligen ganska stora likheter med bland annat museivärlden. De strävar också efter professionalisering, de upprättar etiska regler, de har riktlinjer för insamling och förvaltning. Och både i nationella och internationella regelverk beskriver de undervisning som en grundläggande uppgift. I Sverige har Naturvårdsverket gjort en nationell satsning på pedagogik kring naturarvet. I syfte att ge naturvägledare bättre kunskaper så de kan vägleda med stor professionalitet, som de skriver, så bildades Centrum för naturvägledning vid Sveriges lantbruksuniversitet. Och idag arbetar de med utbildning och metodutveckling när det gäller naturvägledning. Jag skulle ju kunna leta långt tillbaka i historien och prata om hur man har använt kulturarv, föremål och samlingar och platser och berättelser för att lära. Men jag kommer inte göra det. Inte så långt tillbaka i alla fall. Utan jag kommer att starta 1929. Då inrättades den första regelrätta tjänsten i Sverige och i Europa. Med inriktning på pedagogik i relation till kulturarv. Titeln museilektor innehades av Ernst Klein som var chef för undervisningsavdelningen på Nordiska museet och Skansen också på den tiden. Klein var tidningsman i botten och värnade folkbildning och skolan som målgrupp. Han omarbetade museets utställningar med pedagogiska tankar som grund. Han intresserade sig bland annat för det som kom att kallas experimentell arkeologi och var väldigt intresserad av immateriellt kulturarv som dans och lek och musik. När man tittar på vad han gjorde så kan man se att där finns det drag som återkommer i senare kulturarvspedagogisk verksamhet. Till exempel att skapa förutsättningar för lärande genom aktivitet och skapande och utforskande och med hjälp av olika sinnen, det som vi kallar multisensoriskt lärande. Han använde sig faktiskt också tidigt av film som medium i sitt arbete. Det finns exempel på andra som också verkade för en genomtänkt pedagogik inom kulturarvsområdet. Men egentligen så blev det fokus på de här frågorna först under senare halvan av 1900-talet. Framför allt i den anglosaxiska världen. I Storbritannien blev det vanligt att koppla kulturarvspedagogik till skolan genom att rekrytera pedagoger till bland annat museerna från lärarkåren. I USA så skedde en reformrörelse inom konstpedagogiken. Och i Sverige så var det utvecklingen inom skolan på 1960-talet som också drev en förändring på museernas uppdrag. Vilka målgrupper man har beror ju på organisationens och platsens och samlingens karaktär och vilket uppdrag man har. Den obligatoriska skolan utgör traditionellt den största och tydligast identifierade målgruppen för kulturarvspedagogisk verksamhet. Därför tänkte jag stanna lite vid den. Ofta efterfrågas ju statistik på skolbesök eller genomförda visningar för just skolan av en huvudman som en del av en årsredovisning och rapportering, till exempel på ett museum. Men hur ser det ut från skolans sida? Ja, i skolans styrdokument
finns det stöd att använda kulturarv och kulturarvsinstitutioner i undervisningen? Om man tittar på förskolan så står det att i uppdraget ingår att såväl utveckla barns förmågor och barns eget kulturskapande som att överföra ett kulturarv, värden, traditioner och historia, språk och kunskaper från en generation till nästa. Och läser man vidare så står det att målen för verksamheten är att varje barn ska känna delaktighet i sin egen kultur och utveckla känsla och respekt för andra kulturer. Går man uppåt lite i åldrarna i läroplan för grundskolan så kan man läsa att skolan ska ansvara för att varje elev efter genomgången grundskola har fått kunskaper om och insikt i det svenska, nordiska och västerländska kulturarvet. Och att alla som arbetar i skolan ska verka för att utveckla kontakter med kultur och arbetsliv, föreningsliv samt andra verksamheter utanför skolan som kan berika den som en lärande miljö. Både i grundskolan och gymnasieskolan ska det historiska perspektivet genomsyra undervisningen. Och det ska också hjälpa till att utveckla elevernas förståelse för samtiden och beredskap för framtiden. Så det finns ganska mycket stöd. 2018-2020 hade Riksantikvarieämbetet ett regeringsuppdrag som handlade om att kartlägga kulturarvsarbetets betydelse för skolväsendet och främja samverkan mellan skolväsendet och kulturarvsinstitutionerna. Där konstaterade vi att skolan är en viktig aktör för att ge alla barn och ungdomar möjligheter att möta kulturarv redan i tidig ålder. Våra kartläggningar visade också att kulturarvsinstitutioner över hela landet erbjuder arenor för lärande, ofta med professionellt utformade pedagogiska skolprogram, och många barn och unga kommer i kontakt med landets kulturarvsinstitutioner. De bidrar till att elever, oavsett bakgrund, upplever att de kan vara delaktiga i och göra anspråk på det kulturarv som har format Sverige. Men samtidigt så kan man se att det finns en potential att utveckla samarbetet mellan skolväsendet och institutionerna ytterligare. Det finns betydande skillnader i elevers tillgång till kulturarvsinstitutioner. Det kan man läsa mer om i den rapport som vi skrev och som man kan hitta på vår webbplats tillsammans med en hel del annat material om kulturarvspedagogik. Så fick jag göra lite reklam för den. Det finns förstås fler målgrupper än skolan. Barnfamiljer och turister tar del av öppna visningar som erbjuds. Företagsgrupper och föreningar får ofta skräddarsydda besök ordnade efter vad de håller på med och är intresserade av. Studenter från högskolan får hjälp att tolka och använda kulturarv kopplat till sina studier. Grupper med särskilda behov får stöd genom pedagogiken för att kulturarv ska bli tillgängligt för alla. Vi har till exempel deltagare i SFI-kurser som använder kulturarv till studier av språk och kultur. Och patienter med demensdiagnoser som kan få minnesstimulering genom att uppleva kulturarv. Den här listan kan ju göras jättelång förstås. Kulturarvspedagogik utgår ju ofta ifrån det materiella, kan man säga. Man startar från någonting konkret, från en plats, ett rum, ett föremål. Där berättande och gestaltning blir viktiga komponenter för att interagera med deltagarna. För att skapa möjlighet till upplevelser och lärande på många sätt, så många sätt som möjligt, innefattar kulturarvspedagogisk verksamhet ofta praktiska moment där besökarna själva får möjlighet att prova på. Och det gör att det som vi skulle kunna kalla för rekvisita, som kläder och föremål, ofta blir viktiga stöd i verksamheten.
Formerna är mycket varierande. Och det beror ju på hur snävt man avgränsar det här med kulturarvspedagogik. Men det skulle kunna inkludera sånt som guidade turer, berättelser, drama, rollspel, bemannade stationer, interaktiva inslag som verkstad, barnspår, audioguider, annan typ av media, appar, utställningar, skylttexter, etiketter kanske, broschyrer och så vidare och så vidare. Jag har valt att lyfta upp tre olika format. Ett är kanske till synes så enkelt att det verkar konstigt att prata om. Och de andra kanske man i alla fall ser att de är lite mer krävande. Vi får se vad ni tycker. Det första som jag har valt att prata om är begreppet visning. Och det gör jag för att det är den form som ofta förekommer. I alla fall om man frågar kulturarvsaktörer vad de gör för någonting. Vad de erbjuder för typ av verksamhet. Vi gör visningar, säger de då. Men vad är det då? Det är kanske självklart vad en visning är. Men just därför är det lite intressant att borra i. Är det så självklart vad en visning är egentligen? Man kan säga att en visning har ett avgränsat förutbestämt tema. Och en avgränsad förutbestämd tidsrymd. I Sverige så utförs en visning oftast, men inte alltid, av avlönad personal. En guide, museipedagog, museilärare, annan anställd med specialkunskap inom ett ämnesområde. Det kan vara en intendent eller konservator. Och man gör det här för en grupp deltagare. En visning innebär i princip alltid en förflyttning i rummet. Och den som visar använder ofta jämförelse mellan olika objekt som det skelett som visningen är uppbyggd kring. I en traditionell visning är det den som visar som har tolkningsföreträde och som berättar och förklarar medan gruppen har en kollektiv roll som åhörare. Men det finns metoder för att öka interaktiviteten mellan visaren och gruppen. I sin enklaste form sker den genom att den förra uppmanar till frågor eller själv ställer frågor till gruppen. Tidsresa är någonting ganska annorlunda. Det är en metod som genom dramalek gör att man kan göra historiska skeenden eller historiska platser levande. Ofta med utgångspunkt i vardagsliv. Man använder tidsenliga kläder, rekvisita, praktiska detaljer, praktiska aktiviteter. Och det gör ju att de som deltar får möjlighet till inlevelse. Och de får stärkt upplevelse och i förlängning förhoppningsvis den kunskap som eftersträvas. Tidsresor har en ramberättelse som bygger på källmaterial, det är viktigt. Och som också bygger på fakta om föremål och människor och händelser som är aktuella för en viss tidsperiod. Ofta utgår man också från en frågeställning som har aktualitet både i dåtid och nutid. Det leds av en pedagog som anger spelreglerna och som initierar vad som ska hända, håller kursen vad gäller tematik och hur lång tid saker och ting ska ta. Alla deltagarna befinner sig i roll. Det finns inga åskådare i en tidsresa, trots att det är som ett drama. Och alla får till exempel nytt namn, man får tilldelat sig en identitet, ett yrke. Efter att man har fått något attribut, till exempel tidstyp i höga kläder, så förflyttar sig hela gruppen med hjälp av en initiationsrit tillbaka till tiden. Och där får man prova hantverk, matlagning, man får använda redskap från den tid som ska gestaltas. Ofta möter man ett dilemma som måste lösas innan man kan förflyttas tillbaka till nutiden igen. Och ofta så avslutar man med en stund för reflektion om det som gruppen har varit med om. Eftersom det är svårt att förklara sånt som inte är begripligt för en nutidsmänniska mitt under tidsresan när alla är i roll. Tidsresemetodiken är inspirerad av kulturarvspedagogisk verksamhet i Storbritannien. Men den har utvecklats i Sverige av framförallt
Kalmar läns museum och Jamtli i Östersund. Det tredje jag vill prata om är digitala lärresurser. Idag producerar ju många kulturarvsaktörer material som är menat att användas som digitala lärresurser. Det är ett brett begrepp som bland annat omfattar digitalt innehåll och digitala läromedel. Att arbeta digitalt kan ju ge en helt annan räckvidd och möjlighet att tillgängliggöra kulturarvet på ett nytt sätt. Men man måste ju minnas att det finns människor som inte behärskar eller har tillgång till digital teknik och därför är utestängda från en sån lösning. Digitala lärresurser kan vara spännande till innehåll och tekniska lösningar, men om de inte är hittbara och sökbara är de ju inte användbara för till exempel lärare. Det handlar om sånt som märkning, om format och licensiering till exempel. Det sker en utveckling just nu mot nya former, men samma grundläggande frågor om målgrupp och syfte och metod behöver ju ställas om de här resurserna ska ha något värde. Begreppsbilden är otydlig inom det här området, både i Sverige och internationellt. Förmodligen är en förklaring att det ännu inte blivit ett etablerat forskningsfält. Och om man mer har talat om praktiker och metoder än att ha utvecklat teorier. Jag kommer att komma tillbaka till det lite. I lite äldre texter och i dagligt tal så använder vi ofta uttrycket förmedling om den pedagogiska verksamheten. Det märkte ni att det fanns i museilagen till exempel. Idag försöker aktörer inom det här området som Föreningen för pedagogisk utveckling vid Sveriges museer, FUISM, de försöker komma bort ifrån det här begreppet för att man menar att det är missvisande, hänger samman med en äldre och förenklad syn på hur lärande sker och kommunikation går till. Benämningarna varierar på det här kulturarvspedagogiska aktiviteterna. Man kan prata om visningsverksamhet, om undervisning, om lärande, bildning, kommunikation, tillgängliggörande, tolkning, ja, interpretation kommer också fram där som ett nytt begrepp. I den engelskspråkiga världen har man gjort en förflyttning från education till learning och interpretation. Och ibland så pratar man också om mediation. Det här begreppet heritage interpretation som är vanligt förekommande, det är ju vidare än det svenska motsvarigheten kulturarvspedagogik. Man kan säga att det kan beskrivas som en kommunikationsprocess utformad för att lyfta fram betydelser av och relationer till vårt kultur- och naturarv genom att använda föremål, artefakter, landskap och platser. I Sverige är det ju inte riktigt vanligt än med en så vid tolkning, men det är någonting som diskuteras. Det är ju ganska svårt att avgränsa pedagogisk verksamhet som bedrivs av de som vi traditionellt betraktar som kulturarvsinstitutioner från verksamhet som bedrivs på natursidan, djurparker, naturrum, naturreservat, botaniska trädgårdar till exempel. Ämnet är olika, men själva görandet, själva den pedagogiska verksamheten, kanske inte skiljer sig så mycket. Så det pågår en diskussion om och försök att använda begreppet interpretation också på svenska. Och som då skulle täcka både de här sidorna, både arbete med utgångspunkt av kultur, från kulturarv och naturarv. Precis som det gör på engelska. Men vi är inte riktigt där än. Det varierar i begreppen och det är också stora skillnader i förutsättningar hos de organisationer som bedriver verksamhet. Och det har naturligtvis betydelse för hur det blir.
hur utfallet är. Även om pedagogisk verksamhet ingår i definitionen av till exempel vad ett museum är, så borde det, och det borde ju betyda att det rimligen värderas högt, så har historiskt haft en låg status. Och då kan man ju fundera på varför det är så. En sak handlar om att det här att ta säsongsarbete eller göra visningar och få betalt per timme har varit en vanlig väg in i att på sikt få en eftertraktad anställning på till exempel ett museum. Det betyder ju att många som inte i första hand har lärande som intresse har flödat igenom det här uppdraget och att det betraktas som ett genomgångsjobb. Då blir andelen anställda som har tillfällig anställning hög. Och det gör ju också positionen svag, både för verksamheten och för utförarna. På grund av organisatoriska skäl är det ju inte heller alltid självklart att pedagoger ingår som en del i teamet kring till exempel en utställningsproduktion. Och det gör ju att man generellt har små möjligheter att bidra och påverka sånt som tema, målgrupp, berättelse, fysisk gestaltning och så vidare. Man förväntas göra pedagogik och matcha med relevanta målgrupper när allting redan är klart. Om man är i en mindre organisation så ansvarar man för det pedagogiska arbetet ganska ensam ofta. Man kan ha uppgift att göra en massa olika saker som kanske inte direkt är pedagogisk verksamhet, som affischera, planera programverksamhet, flytta möbler, ställa material och sådär. En intressant tanke tycker jag är att statusen kanske påverkas av att kulturarvspedagogik har sin utgångspunkt i muntlig framställning och berättande. Det innebär ju att det är någonting som sker i nuet som efterlämnar få fysiska spår. Och även om deltagarnas erfarenheter och upplevelser kan ge minnen för livet, så det blir ganska flyktigt. Och sen att man ofta jobbar med skolan som viktigaste målgrupp, det är ju också någonting som kan sänka statusen. Berit Jung skrev en avhandling om museipedagogik i Sverige, och då konstaterade hon att de som jobbar med pedagogisk verksamhet som är knutna till museer har generellt hög akademisk utbildning, minst 4 års studier i snitt. De har en stor spännvidd i sin kunskap, en väldigt brokig bakgrund med mycket olika ämnen och erfarenheter från barnverksamhet, lärarutbildningar finns det några som har. Men det saknas en regelrätt gemensam plattform. Det finns ingen yrkesutbildning. Och Nordiskt centrum för kulturarvspedagogik har också konstaterat att 2 av 3 som är sysselsatta med lärandeverksamhet på museer formellt saknar pedagogisk kompetens. Det finns kortare kurser i museipedagogik eller kulturarvspedagogik vid flera universitet och högskolor. Och det har förekommit försök att satsa på lite längre utbildningar. Det här fältet är till sin natur tvärfackligt och möjliggör en massa ingångar från olika håll. Och det skulle ju kunna vara en stor styrka, tänker man. Men det kan ju också vara lite komplicerat när det gäller universitetet, akademin. Det bedrivs svensk forskning inom kulturarvspedagogik. Den rör mest museer. Den är inte särskilt omfattande. Inte i alla fall om man tänker på hur mycket verksamhet som erbjuds runt om i landet. Det finns ingen idag som riktigt anser att kulturarvspedagogik är deras kärnämne, utan det ingår som en komponent bland flera andra och hjälper olika institutioner att profilera sig lite, vare sig det handlar om historia eller etnologi eller arkeologi eller så. Och det här handlar förstås om hur arbetsmarknaden ser ut, till exempel de tjänster som utlyses är inte heller särskilt specificerade. Man önskar bara att någon ska ha kulturhistoriska ämnen ofta. Så marknaden blir ganska fort mättad.
Ja, sammanfattningsvis kan man ju säga att vi har haft 100 år av kulturarvspedagogisk verksamhet i Sverige. Och ändå finns det, förutom kurser på grundnivå, ingen gemensam utbildning och lite forskning och ganska otydlig runt många saker. Och det fortsätter ju när det gäller vad man heter, den som gör det här, vad har den för titel? Ja, det finns liksom ingen överenskommelse kring vokabulären som ska beskriva vår verksamhet här. Det finns ju specialinriktningar under grupper. Konstpedagogik brukar räknas sig själv som en relativt fristående genre. Det finns ju andra pedagoger på friluftsmuseer till exempel. Man kan kallas för allt möjligt, värd, guide, visare. Ja, ni ser en massa olika varianter. Och då kan vi jämföra med engelskans. Man ser att de påminner om varandra eller går tillbaka på varandra. Benämningen kan ju säga något om hierarkier, men också synen på och attityder på lärande. Förr till exempel så kallades man vanligen i England för en education officer. Det mer moderna alternativet kanske är head of learning. Då ser man att man går ifrån education till learning. Så det finns ju, det speglar ju, tittarna speglar ju hur man ändrar sin syn på det här. Men det har ju också kommit en massa nya titlar nu när fältet utvecklas. Särskilt i England. Man kan till exempel vara Head of Museum Transformation, Immersive Content Expert, Museum Learning Consultant. Det låter fint, eller hur? Man ska också minnas att alla som agerar på det här området, alla som gör kulturarvspedagogik, hör ju inte till en kulturarvsinstitution, utan det kan ju vara lärare i skolan eller inom högskolan. Det kan vara konsulter som är anställda av kommunen eller regionen. Det kan finnas besöksnäringen i en stor aktör här. Det finns ju både kommunala och privata och ideella krafter som också jobbar med kulturarvspedagogik. Och det finns faktiskt organisering kring det här och stöd att få. Utom de här kulturarvsaktörerna som vi just har pratat om, så finns det ju flera organisationer och nätverk som arbetar med frågor om kulturarvspedagogik i Sverige på lokal, regional och nationell nivå. Några har nämnts förut som Föreningen för ism och Centrum för kulturarvspedagogik, Nordiskt centrum för kulturarvspedagogik, och båda de anordnar symposier och seminarier varje år. Och det finns flera nätverk för konstpedagoger. Jag ska inte gå in på det nu. Friluftsmuseernas pedagoger har till exempel en gemensam policy för pedagogik på friluftsmuseer. Det finns en ideell organisation, en ideell förening för världsarven i Sverige där de kan mötas. Det finns arkivpedagogiskt forum. Det finns ett nytt nätverk som heter Interpret Sweden Network som vill utveckla just och inspirera kring just interpretation kring både natur och kulturarv. Det finns också myndigheter med uppdrag att stödja kulturarvspedagogisk verksamhet på olika sätt. Där jag arbetar på Riksantikvarieämbetet jobbar ju vi med att stödja den här typen av verksamhet genom bland annat erfarenhetsutbyte och kunskapsdelning. Tillsammans med andra ordnar vi workshoppar och seminarier och föreläsningar och länkar till material och så där. Så vi gör också, följer också forskningsprojekt och genomför samarbetsprojekt med andra organisationer. Det finns ju förstås också internationella organisationer. En stor mängd förstås. Vi kan ju nämna CECA som är ICOMs kommitté för utbildning och kulturell verksamhet. Eller ICOMOS som står för International Committee on Interpretation and Presentation. Och det finns ju en massa nationella och sådana organisationer runt om i världen.
En till exempel kan vara Association for Heritage Interpretation i Storbritannien. Ja, det är Storbritannien och USA som av tradition har rätt mycket av utvecklingen inom det här området, men också Nederländerna är ett land som ligger i fronten. Ja, det här var ju en jättekomprimerad introduktion till kulturarvspedagogiken. Men jag måste ju avsluta med det viktigaste. Det finns ett stort utbud, mängder av kunniga, engagerade kulturarvspedagoger som bedriver verksamhet i hela landet. Fint, va? Tack så mycket.